I lördags kväll blev han världsmästare i proffsboxning. På måndagen var Sven Fornling tillbaka på jobbet som revisor i Malmö. Det är lite långsamt. Man är lite seg i huvudet. Så jag får tänka lite långsammare. Men det är därför det är skönt att komma igång nu direkt också efter. För jag har lite mer tid på mig. Jag behöver inte känna mig stressad. Du berättade, det hänger en handska här ute på dörren och de grattar dig. Vad hände när du kom hit till dina arbetskamrater? De hade satt på samma ingångslåt som jag gick in till matchen med. Och så kom alla fram och gratulerade och gav mig en stor kram. Och de var jättefina. Hur känns det att ha en världsmästare till kollega? Ja, men det känns så bra som helst. Det är helt underbart. Alltså, det är fantastiskt bra jobbat, verkligen. Fortfarande förvirrat. Det är härligt och det är supercoolt. Men jag kan inte riktigt ta in det fortfarande, känns det som. Jag vet inte om ni ser det, men du har ju fortfarande stygn kvar där i ögat. Ja, jag fick tre stycken katt som var tvungna att sys. Så att, det blir en rejäl vända. Men det är okej. Man vänjer sig vid smärtan, det gör inte så ont för mig. Revisor och proffsboxare i samma person. Sven Fornling har inte valt en helt vanlig yrkeskombination. Nej, det är två helt skilda världar. Det är det verkligen. De kunder jag som vet om vad jag jobbar med, de följer mig, tycker det är skitkul. Men de är också helt chockade, de fattar inte grejen.